Då har vi kommit fram till livet efter fronter och vårt nya dokumenthanteringssystem som jag hoppas ni kommer gilla. Vi gör så att vi går den vägen som är enklast kanske då, förhoppningsvis. Vi går in på vår hemsida, Campus Värnamo, och så klickar vi på anställda där uppe. När vi har gjort det så går vi vidare ner här till SharePoint och det är alltså en del av Office 365 som det heter. Jag vill påtala att detta är liksom det första vi är inne i nu och det kommer bli säkert massa förändringar och vi kommer kunna använda detta mer. Men detta är det första så att vi snabbt ska kunna komma igång med att hitta våra dokument ungefär på samma vis som vi gjorde innan, men förhoppningsvis lite enklare. SharePoint klickar vi på. När man kommer hit så väljer man här att man slår in samma namn som du har när du loggar in på nätverket med tillägget @varnamo.se. Det kan se lite olika ut. Jag visar här på hur det ser ut på min Mac. Det är för att då är jag utanför nätverket. Så man kan säga som så här att det blir aldrig krångligare än vad det blir när jag gör detta nu. Är du inne på adminnätet så brukar det bli att man kan hoppa över en del steg, men det märker ni. Så att redan här nu, om jag inte bryr mig om att slå in lösenordet, så vill jag visa för ungefär hur det ser ut när ni ska logga in första gången. Då hamnar ni här och då ser ni att det är redan förinskrivet här ert vanliga namn, men med tillägget @varnamo.se och det har tydligen att göra med Office 365-licenserna som jag inte kan. Men här slår man in precis samma kod som när du loggar in på det vanliga viset i nätet. När jag slagit in det så troligtvis så kommer ni hamna i denna vyn, vilket gör att ni känner väldigt väl igen er, ni som använt font innan. Det är samma mappstruktur. Men ibland kan det tydligen hända att man också hamnar i någon sån här meny, att man får en massa ikoner att välja på. Och därför vill jag visa att i så fall är det SharePoint man väljer. När man har valt den så på er så står det troligtvis Campus Värnamo. Ni har säkert inte alla de här andra som jag har, men det är Campus Värnamo ni väljer. Och då kommer ni också känna igen er som använt font innan ungefär som det såg ut från början. Det man klickar till det är då på dokument. Och då är vi tillbaka vid den här första vyn som jag visade innan. En stor fördel jämfört med innan det är att det är enklare att leta upp dokument här. Uppe i den rutan här uppe så ser ni att det står sök. Och där kan jag till exempel leta efter ett dokument. Jag måste ju veta någorlunda vad det handlar om, men ni ser att den börjar leta upp direkt, ungefär som på Google. Som till exempel vill jag reda på någonting som rör ledarforum, så ser ni att den letar upp allting som har med ledarforum att göra. Och förhoppningsvis kommer det innebära att man kommer fram till vilken nivå man ville ha. Som till exempel där. Det kanske var programmet för förra året. Och då ser ni att då går den igång och jag får fram programmet. Har jag kikat på den och inte vill se det mer så kan jag bara klicka där på stäng. Så jag är tillbaka igen i den här vyn som jag var från början. En stor fördel med detta jämfört med Fonte och ungefär liknande som med Google är att man kan skapa dokument och fixa med dem samtidigt som någon annan inloggad. Och därför tänkte jag skulle visa en sån grej också. Jag visar här då att nytt, här kan jag då skapa en mapp. Då skriver jag test inför SharePoint. Då skapar jag alltså en mapp och lägg märke till att den här kommer då att skapas i roten, alltså under dokument. Test inför SharePoint. Vill jag till exempel ladda upp en fil till den så väljer jag här då ladda upp. Och då hade jag ett som hette ett testdokument. Ungefär som vanligt. Öppna. Och så ser ni att den säger ett objekt har laddats upp, test inför SharePoint. Går jag sen tillbaka till den här dokumentvyn, då ser ni nu att då finns den här då, test inför SharePoint.
Och eftersom jag nu sitter här själv just nu och inte kan dela det här med någon annan så får jag dela det med mig själv. Så jag testar nu här då att starta upp den här, för nu säger jag att nu vill jag jobba med det här dokumentet ihop med någon annan. Jag vill redigera den. Antingen jag vill jobba med någon annan eller mig själv så är det att jag öppnar upp den. Och sen här uppe så väljer man då redigera dokument. Och det finns som vanligt flera olika sätt att göra detta på. Men det smidigaste tycker jag i alla fall just nu är att redigera i webbläsare. Då ska det fungera var du än sitter någonstans. Då gör jag samma sak på min andra dator som jag sitter bredvid här nu. Det är därför det tar lite tid. Jag ska bara starta upp den där också och jag gör redigera dokument i den också. Och nu är det så att nu är jag inloggad även på den andra datorn och det ni ser nu är att jag går in och gör en redigering. Så ni ser att det kommer upp Lars-Uno Åkesson. Det är alltså det så det kommer att se ut när någon annan är inne. Precis som i Google. Där var jag inne och gjorde någonting på den sidan. Och här gör jag någonting på den här datorn som den här jag sitter vid just nu. Jag fixar till den där. Och så fort den andra skriver någonting så ser ni att då blir det en sån här röd text på vad den här personen heter. Så jag kan skriva någonting där. Och sen sitter jag på den andra datorn här och konstaterar att nej, det där vill vi inte ha med. Hela tiden när man jobbar så ser ni att den skriver här sparat. Du ser att den säger sparar och sen skriver det sparat. Och då är det så att när den har skrivit sparat, då är den alltså sparad. Man behöver inte tänka mer på det, utan sen när man är klar klickar man på botten på det viset. Vill jag sedan öppna den igen för att se om ändringarna har blivit sparade så ser ni att där är de. Ganska så enkelt faktiskt. Det kommer säkert bli massa förändringar framöver, men vi tar det lugnt och ser till att detta fungerar nu. Och det är alltså betydligt enklare att använda detta än att leta upp det som vi gjorde innan. Det var egentligen allt jag skulle visa nu. Lycka till!